Hallå där, Spings här och ja, vad är det här för att, undrar ni? Jo, det här är Train Simulator 2015. Jag hade tänkt börja med en ny serie. Som ni kanske har sett så heter det en simulatorsöndag. Exakt, så det innebär alltså att jag kommer spela ett nytt simulatorspel varje söndag helt enkelt. Vi får se, men om ni har några idéer på simulator spel, skriv i kommentarerna igen. I alla fall, inte spelat 2015 förut, men jag har spelat 2012, 2013, 2014. Inte så mycket dock. Men vi ska se här. Okej, så controls. What? Okej, what? Okej, vad är det här för något? Aha. Okej, så vi ska spela någon cool. Tror du? Den är så cool ut. Duration 5. Men vi tar någon som tar lite längre tid här. Finns det bara någon som tar 5 minuter? Okej, vänta. Main menu. Vänta, vi tog fel här. Vi kan inte ta academic nu. Career. Vi köper career. 30. Den är tydligen jag klarat. Holy shit. Klarat de två. Trouble with goats. The skiing season has begun. They're driving a special to restore Hammerman. To get on the line. Okej, vi börjar med det här antar jag. Ja, jag kommer ihåg att det här spelet hade jättelång screen, vad heter det? Ni vet vad jag menar. Loading screen. Oh my god, fucking finally. Okay. You're slightly behind schedule, so try to make up some time. However, one platform is closed at Berndorf, so there will be a lot of traffic in that area. Okej. Vi kör. För gas. Vilket litet tåg va? Men vi kör. Vi kör. Okej, så var ska vi? Vänta. Vi ska dit och vi är... Och det är mycket trafik här tydligen. Okej. Det är mycket. Oj jäklar vad snabbt här nu. Ta försiktigt. Vi zoomar ut lite här så vi kan se lite på scenariet. Oj jäklar, det var en sågstation där. Inte emergency. Nu får man tydligen minus på. Jäklar. Det märkte inte att det var tråkigt. Oj jäklar vad snabbt nu så. Kör. Kör då. Jag tog bort bromsen, för stannar du fortfarande? Så. Okej. Jäklar, nu åker vi snabbt igen. Okej, jag tror vi tar lite långsamt. Okej. Det är kanske mer FPS när vi är här inne. Speeding, what? Jag tycker ni... Vadå, nu ringer det. Okej, nu är vi tillbaka där. Okej, jag tror vi måste ta på lite water breaks. Shit, bromsa 100. Jag skiter i om vi får minus. Kolla, perfekt. Oh my god. Varför öppnar sig till sista vagnen för? Hallå. För att öppna sig till sista vagnen. Ja. Kolla. Ich in Dyson Traktor. Dun. Serious look. Dun. Oj. Dun. Okej, sluta. Kör. Nu är det serious bitches. What?
What? What? Okej. Oj, vad fel knapp. Vad är det? Request danger approve. Oh my god. Fett nice. Oh shit. Vi bara svänger av åt helvete liksom. Oh, kolla, det är 100. Fan vad nice. Vadå speeding? Jäklar vad den byter sån här bana hela tiden. Jag blir förvånad när den bara svänger så. Men jag speedar inte längre. Oh, jo, det är visst. Vad långsamt man måste köra. Tråkigt också. Oj, jäklar, vi speedar fortfarande. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Så länge vi kommer fram utan att någon blir skadad tycker jag. Ja, att det är okej. Okej, kan man vrida på den? Jaha, man vrider på en sån. Vad äckligt. Den här. Oj. Lampa. Det går så. Okej, ska vi klicka på någonting? Oj. Kanske inte ska klicka på den. Vad är det? Handbrake. Jag tror inte vi ska använda den. Men jag ska vara ärlig. Jag ska stänga av den här. Men lampan då, vart är den? Okej. Kan vi inte gå ut härifrån? Nej. Och speedar vi fortfarande, what the fuck? Var ska jag sitta? Var ska jag sitta? Var ska jag sitta? Jag byter plats väldigt snabbt. Vi är snart framme i tunneln. Det är ljust. Kan inte vänta och byta. Yes. Oh my god. Det kommer det. Vänta, ser jag rätt? Eller är det rött där? Det är fan rött. Måste chilla lite grann. Vänta, vi kan åka lite närmare tror jag. Det är grönt. Det är lugnt. Kolla, ser ni den borta? Ja, men nu vill inte köra. Kör då, jag bromsar helt onöden. Bra jobbat. Kolla, för det är den som åker så här. Vi ska ju stoppa Sanna här. Okej, det är bra. Jag har allt under kontroll. Kör. Wow. Shit. Vänta, vad är vårt liksom tidtabell? Vi är fan för tidiga. Det är fan nice. 0707 0706. Oj, kolla här. Oj, nu klickar jag på något. We are. Jag ska bromsa lite grann. Bromsa lite sent förra gången. Jag tror det blir bra. Lite mer. Så. Perfekt. Ser inte hur perfekt det kommer bli, eller? Okej, shit, vi kan bromsa lite mer. Okej. Kolla. Hamnar mitt i allting, alltså. Vart ska de gå av sen då? What? Där. De går till andra. What the fuck, det var jävla... Okej. Spamma T. Så kan du ta bort dem. Alltså, går de verkligen så? Oj. De får gå där. Nej, de kan gå där också, tror jag. Ja, det kan de. Oj, det regnar. Sätt på den där. Okej, vart är den här den andra människan då? Han är där, det är chill. Vi kommer se ett tåg här snart. För nu så alla dörrar är öppna. Det är nice. Okej, stånga bromsarna. Så allt är stängt. Bra, kör. För där ser vi ett annat tåg. Hej där. Ja, jo. Q. Oj, nu vet jag inte om det var rött eller grönt eller rosa. What? Vänta, vad? Drive quality? What? Vad är drive quality? Den var ju på topp. Du kan inte mobba mitt drive quality. Hallå? Hej då. Kolla, de jobbar där. Asch.
Ja. Go, go, go. Oh shit, nu åker snabbt. Det är svårt att köra, hallå. Mobba inte. Se rött, du måste stanna och du får inte köra. Annars du dör. What? Men alltså det kanske finns något tåg för den och sådär skit, fan vet jag. Det är svårt liksom. När man inte kan... Vi kör full gas in i tunnelbanestationen. Tunnelbanestationen mina. Okej, jag tror jag ska bromsa nu. Kanske lite för sent. Lite. What? Vad är det här för något? Ja. Det är rött. Nej. Okej, bromsa. Jag skiter i. Bromsa nu. Nej! Ja, yes. Oh my god. Har ni sett någon mer perfekt parkering än det där, eller? Oh my god. Hallå? Det går inte att bli mer perfekt än det där. Det är fan lite pin att ni inte kan bli så bra. Så det är förlåt för det där. Men så kör vi igång igen. Helt jävla otroligt. Fin parkering tycker jag. Bara exakt på punkten liksom. Bara, hur är det med vårt tidtabell? Oj, kolla. Det är fan skickligt av mig alltså. Och vi åker iväg 11 aspekt på en plattform. Okej, skit i det. Kör. Vi förtjänar nu. Oh my god. 5 sekunder förtjänare. På grund av den jävla jag skiter i. Okej, men typ en ska vara avstängd, eller vadå? Verkar inte vara så farligt här om jag ska välja. Ja. Oj, inte så hårt. Nu ska jag in på kickar. Hej! Hej där! Hallå! Och nu får jag gasa på lite grann. Ja, det är lugnt. Jag kör på. Japp. Okej, det här är game over liksom. Det är rött där. GG. Oh my god, what the fuck. Okay. Oh my god, vad snabbt det gick. Today many goods are being sent to market from Templo Combe bring various goods from Cole by 7:50 where they will be sorted and sent out around the country. Okej. Så vi har rött där nu, men kyla det lugnt. Ta på den framåt så. Okej, så jag förstår inte riktigt hur de här funkar. The scenario is all about keeping your freight safe and intact. Be careful from braking, navigating bends, while coupling you will be begin the various course and then say. Okej. Ja. Ska inte nå där två, antar jag. Vi får vänta tills den här börjar kört. Jag vill inte åka bakåt. What? Jaha. Wow. Dum kan man egentligen vara. Det är typ det dummaste jag gjort i mitt liv. Jag tar det lugnt här på början för... Oj. Du kan inte börja för hastigt som jag har förstått i alla fall. Okej. Men... Yeah. Så vad skulle vi ta? Vi ska ta couples, det är den. Okej. Så vi får... Okej, chilla.
Chilla, I got this. Så vi får köra lite framåt. Dude, this is too much. Bromsa. Tack. Okej, och sen kör vi den är dit och sen den dit så. Ska vi backa lite grann här. Okej, bromsa nu för oh shit. Oh my god, det där var nog nära så... jag tror aldrig varit mer nära den här. Holy shit. Så ska jag klocka in det skitet där. Nu får jag ta det jävligt försiktigt så här bara. En gång i taget. Okej. Det kan inte vara för snabbt, va? Jävlar om det är för snabbt alltså. Det kan det inte vara, va? Jalla. Oj. Där. Perfekt. Nu ska vi ta dem. Igen. Kör fullt. Okej, då ska vi byta den. Sådär. Backa. Jag har ingen aning vad de här två gör alltså. Okej. Chilla nu. Inga tåg. Okej, varför ska jag vara orolig för tåg för? Ändå röd signal hela vägen, så det är chill. Okej, bromsa nu för fan. Okej, det här ska vara extra försiktigt nu. Okej, 2 km i timmen. Okej, en kilometer bra. Nice. What the fuck betyder det här? Oh, ja. You can set off wind where you have more wings to pick up. Jaha, vilket jävla slavarbete. Men herregud, det är åt helvete det där. Oh, ja. Kör. Stoppa in kod. Shuffle the code. Okej. Chilla, jag tror när det betyder ryser rött sådär. Jag tror inte det betyder. Jag tror inte det är bra helt enkelt. Go. Freedom waits. Du. Tänk att bo här. Åt helvete med det alltså. Jaha. Det gick åt helvete det också. Ja. Och det får vara allt för mig den här gången. Provade 2 scenarier gick åt helvete båda två. Men jag får väl ta revansch någon gång senare kanske. Om jag har lust och om ni vill helt enkelt. Men ni får det så jävla bra, så hörs vi på nästa video. Hej liksom. När man inte kan. Vi kör full gas in i tunnelbanestationen mina. Okej, jag tror jag ska bromsa nu. Kanske lite för sent. Lite. What? Vad är det här för något? Ja. Det är rött. Nej. Okej, bromsa. Jag skiter i. Bromsa nu.
Nej! Ja, yes. Oh my god. Har ni sett någon mer perfekt parkering än det där, eller? Oh my god. Hallå? Det går inte att bli mer perfekt än det där. Det är fan lite pin att ni inte kan bli så bra. Så det är förlåt för det där. Men så kör vi igång igen. Helt jävla otroligt. Fin parkering tycker jag. Bara exakt på punkten liksom. Bara, hur är det med vårt tidtabell? Oj, kolla. Det är fan skickligt av mig alltså. Och vi åker iväg 11 aspekt på en plattform. Okej, skit i det. Kör. Vi förtjänar nu. Oh my god. 5 sekunder förtjänare. På grund av den där jävla skit i det. Okej, men typ en ska vara avstängd eller vadå? Verkar inte vara så farligt här om jag ska välja. Ja. Oj, inte så hårt. Nu ska jag in på kickar. Hej! Hej där! Hallå! Och inte får ju gasa på lite grann. Ja, det är lugnt. Vi kör på. Japp. Okej, det här är game over liksom. Det är rött där. GG. Oh my god, what the fuck. Okay. Oh my god, vad snabbt det gick. Today many goods are being sent to market from Templo Combe bring various goods from Cole by 7:50 where they will be sorted and sent out around this country. Okej. Så vi har rött där nu, men kyla det lugnt. Ta på den framåt så. Okej, så jag förstår inte riktigt hur de här funkar. The scenario is all about keeping your freight safe and intact. Be careful from braking, navigating bends while coupling. You will be begin the various course and then say. Okej. Ja. Ska inte nå där två, antar jag. Vi får vänta tills det är snabbt. Vi är snart framme i tunneln. Det är ljust. Kan inte vänta och byta. Yes. Oh my god. Det kommer det. Vänta, ser jag rätt? Eller är det rött där? Det är fan rött. Måste chilla lite grann. Vänta, vi kan åka lite närmare tror jag. Det är grönt. Det är lugnt. Kolla, ser ni den borta? Ja, men nu vill inte köra. Kör då, jag bromsar helt onödan. Bra jobbat. Kolla, för det är den som åker så här. Vi ska ju stoppa såna här. Okej, det är bra. Jag har allt under kontroll. Kör! Wow. Shit. Vänta, vad är vårt liksom tidtabell? Vi är fan för tidiga. Det är fan nice. 0707 0706. Oj, kolla här. Oj, nu klickar jag på något. We are. Jag ska bromsa lite grann. Bromsade lite sent förra gången. Jag tror det blir bra. Lite mer. Så. Perfekt. Ser inte hur perfekt det kommer bli, eller? Okej, shit, vi kan bromsa. Lite mer. Okej. Kolla. Hamnar mitt i allting, alltså. Vart ska de gå av sen då? What? Där. De går till andra. What the fuck, det var jävla... Okej. Spamma T. Så kan du ta bort dem. Alltså, går de verkligen så? Oj. De får gå där. Nej, de kan gå där också, tror jag. Ja, det kan de. Oj, det regnar.
Sätt på den där. Okej, vart är den här den andra människan då? Ja, han är där, det är chill. Vi kommer se ett tåg här snart. Kolla nu så alla dörrar är öppna. Det är nice. Okej, stånga bromsarna. Så allt är stängt. Bra, kör. Kolla, där ser vi ett annat tåg. Hej där. Ja, jo. Q. Oj, nu vet jag inte om det var rött eller grönt eller rosa. What? Men vänta, vad? Drive quality? What? Vad är drive quality? Den var ju på topp. Du kan inte mobba min drive quality. Hallå? Hej då. Åh, kolla, de jobbar där. Mars. Ja. Go. Oh shit, nu åker snabbt. Det är svårt att köra, hallå. Mobba inte. Så rött, du måste stanna och du får inte köra. Annars du dör. What? Men alltså det kanske finns något tåg för den och sådär skit, fan vet jag. Det är svårt. Hallå där, Spings här och ja, vad är det här för att, undrar ni? Jo, det här är Train Simulator 2015. Jag hade tänkt börja med en ny serie. Som ni kanske har sett så heter det en simulator. Exakt, så det innebär alltså att jag kommer spela ett nytt simulatorspel varje söndag helt enkelt. Så vi se, men om ni har några idéer på simulator spel, skriv i kommentarerna igen. I alla fall, inte spelat 2015 förut, men jag har spelat 2012, 2013, 2014. Inte så mycket dock. Men vi ska se här. Okej, så controls. What? Okej, what? Okej, vad är det här för något? Aha. Okej, så vi ska spela någon cool. Tror du? Oh, den är så cool ut. Duration 5. Men vi tar någon som tar lite längre tid här. Finns det bara någon som tar 5 minuter? Okej, vänta. Main menu. Vänta, vi tog fjällar. Vi kan inte ta academic nu. Career. Vi köper career. 30. Den är tydligen redan klarat. Oh shit. Klarat de två. Trouble with goats. The skiing season has begun. You're driving a special to the rest so get on the line. Okej, vi börjar med det här antar jag. Ja, jag kommer ihåg att det spelet hade jättelång screen, vad heter det? Ni vet vad jag menar. Loading screen. Oh my god, fucking finally. Okay. You're slightly behind schedule, so try to make up some time. However, one platform is closed at Berndorf, so there will be a lot of traffic in that area. Okay. Vi kör. Förgas. Vilket litet tåg va? Men vi kör. Vi kör. Okej, så var ska vi? Vänta. Vi ska dit och vi är... Och det är mycket trafik här tydligen. Okej. Det är mycket grabbar. Oj jäklar vad snabbt här nu. Det är försiktigt. Vi zoomar ut lite här så vi kan se lite på scenariet. Oj jäklar, det var en sågstation där. Inte emergency. Nu får man tydliga minus på. Jäklar. Det märkte inte att det var tråkigt. Oj jäklar, snabbt på mig så. Kör. Kör då. Jag tog bort bromsen, varför stannar du fortfarande? Så. Okej.
Åh jäklar, nu åker vi snabbt igen. Okej, jag tror vi tar lite långsamt. Okej. Det är kanske mer FPS när vi är här inne. Speeding, what? Okej, vad tycker ni? Vadå, nu ringer det. Okej, nu är vi tillbaka där. Okej, jag tror vi måste ta på lite water breaks. Shit, bromsa 100. Jag skiter i om vi får minus. Kolla, perfekt. Oh my god. Varför öppnar sig till sista vagnen för? Hallå. För att öppna sig till sista vagnen. Ja. Kolla. I sin Dyson traktor. Dun dun dun. Serious look. Dun dun dun. Oj. Dun dun dun. Dun dun dun. Okej, sluta. Kör. Nu är det serious bitches. What? Okej. Oj, det var fel knapp. Vad är det? Request danger approve. Oh my god. Fett nice. Oh shit. Vi bara svänger av åt helvete liksom. Kolla, det är 100. Fan vad nice. Vadå speeding? Jäklar vad den byter sån här bana hela tiden. Jag blir förvånad när den bara svänger sådär. Men jag speedar inte längre. Jo, det är visst. Vad långsamt man måste köra. Tråkigt också. Oj jäklar, vi speedar fortfarande. Det är lugnt. Så länge vi kommer fram utan att någon blir skadad tycker jag. Ja, att det är okej. Okej, kan man vrida på den? Jaha, man vrider på en sån. Vad äckligt. Den här. Oj. Lampa. Det går också. Okej. Ska vi klicka på någonting? Oj. Kanske inte ska klicka på den. Vad är det? Handbrake. Jag tror inte vi ska använda den. Men jag ska vara ärlig. Jag ska stänga av den här. Men lamporna då, vart är de? Okej. Kan vi inte gå ut härifrån? Nej. Och speedar vi fortfarande, what the fuck? Var ska jag sitta? Om inte plats väl när början är kört. Jag vill inte åka bakåt. What? Jaha. Wow. Dum kan man egentligen vara. Det är typ det dummaste jag gjort i mitt liv. Jag tar det lugnt här på början för... Oj. Vi kan inte börja för hastigt som jag har förstått i alla fall. Okej. Men... Yeah. Så vad skulle vi ta? Vi ska ta couple save, det är den. Okej. Så vi får... Okej, chilla, I got this. Så vi får köra lite framåt. Dude, this is too much. Bromsa. Tack. Okej, och sen kör vi den är dit och sen den dit så.
Ska vi backa lite grann här. Okej, bromsa nu för oj, shit. Oh my god, det där var nog nära så... jag tror aldrig varit mer nära ögat här. Holy shit. Så jag skulle krocka in i skitet där. Nu får jag ta det jävligt försiktigt så här bara. En gång i taget. Okej. Det kan inte vara för snabbt, va? Jävlar om det är för snabbt alltså. Det kan det inte vara, va? Jalla. Oj. Där. Perfekt. Nu ska vi ta dem. Igen. Kör fullt. Okej, och då ska vi byta den. Sådär. Backa. Ingen aning vad de här två gör alltså.